Fast du måste läsa högt. Ska jag? Ja! Du måste läsa högt, men du behöver inte läsa. Okej, okay, let it go, let it go, man. Another... Vad säger man? Quaalude. Jag vet inte vad det betyder då. Men det kan jag kolla. Another quaalude. She gonna love me again. What you looking at? Y'all bunch of... Uff, det här kan jag inte säga. Nej, inte när de tittar. Freaking. Ja, freaking. But. Back. Jag bara back, men det bara bad. Ja, oh, ni vet nu vad jag ska säga. Hej, jag heter Kumba. Jag vill spela gangsta, men en som inte är svart. Okej, vi ändrar. Vi tar drama istället. Jag ångrar att jag sa det. You know why? You don't have the guts to be what you wanna be. You need people like me. You need people like me so you can point your fingers and say that's the bad guy.